Hej och välkomna till denna film som ska handla om DNA-molekylen, dess uppbyggnad och användningsområde inom kriminaltekniska analyser. I början av 1900-talet blev det känt att våra arvsanlag ingår i de strukturer i cellkärnan som kallas för kromosomer. Kromosomerna innehåller proteiner och nukleinsyran DNA. Men det var inte förrän 1940 som man upptäckte att det enbart var DNA och inte proteiner som bär all information om våra egenskaper. 1953 levererade James Watson och Francis Crick upptäckten om hur en DNA-molekyl byggs upp. Tillsammans med en forskare som kallas för Wilkins fick de Nobelpriset 1962 för sina upptäckter. En DNA-molekyl består av två långa kedjor. Och det här kallar man för nukleotider. Dessa två kedjorna slingrar sig runt varandra så att de bildar en dubbelspiral. Den här strukturen kallas också för en alfa-helix. Själva ryggraden, som i den här bilden är markerat med grön färg, den ni ser här, är egentligen DNAs ryggrad kan man kalla. Och den här ryggraden består av sockret deoxyribos och fosfat. De här gula strukturerna ni ser i mitten som håller ihop själva spiralen kallas för kvävebaser. Vi har alltså kvävebaser och det är de vi ska titta lite närmare på nu. Det finns fyra olika kvävebaser i vår DNA-struktur och dessa kallas för adenin, guanin, cytosin och thymin. Man brukar snabbbeteckna adenin med bara ett stort A, guanin med bara stort G, cytosin med bara stort C och thymin med stort T. I den här bilden har jag också ritat upp strukturformler för dem. Att veta strukturformler för kvävebaserna är viktiga för att förstå varför de sitter på det sättet som de gör. Och det här kommer jag komma tillbaka till nu snart. Här har jag ritat upp en inzoomad bild på ett avsnitt ur en DNA-spiral. Vi har vår ryggrad här, det är det vi har ritat upp här. De här delarna som ser ut så här är vad vi kallar för sockret, deoxyribos. Det som vi ser här på varsin sida. De här lila runda cirklarna ska beteckna våra fosfatgrupper. Och sen har vi de här stegen emellan då. Vi har våra kvävebaser som bildas som kallade stegpinnar som binder ihop de här två kedjorna till varandra. Och vi har då guanin, cytosin, adenin och thymin. Om man tittar här så kan man snabbt se att G och C sitter ihop och A och T sitter ihop. Det är viktigt att förstå att ett G, alltså guanin, kan inte binda till adenin eller thymin, utan den kan bara binda till cytosin. Och på samma sätt gäller de andra, alltså A och T hör ihop och G och C hör ihop. Och då kan man undra, varför är det så här? Jo, det är då de här bindningarna kommer in som vi måste titta lite närmare på. Vi ser här att på det här stället, G och C här, på de här kvävebaserna, så finns det en, två, tre ställen att binda in. Medan det hos adenin och thymin bara finns en, två ställen att binda in. Det betyder att vi kan inte binda ihop ett G med ett A. För att det här kan binda in på tre ställen och det här kan bara binda in på två ställen. Då skulle det, om vi hade satt de här tillsammans, vara så att en bindning hänger löst. Och det är inte energimässigt fördelaktigt för den här strukturen. Utan när varje gång en bindning skapas så frigörs det ju energi. Alltså det är viktigt att alla bindningar som kan skapas, skapas. Alltså, guanin och adenin som exempel kan inte binda till varandra som kvävebaser i den här dubbelstrukturen därför att antalet bindningstillfällen inte stämmer överens. Därför är det alltid guanin och cytosin som binder till varandra och det är alltid adenin och thymin som binder till varandra som kvävebaser. Vi ska nu titta på hur man ska kunna använda de här kunskaperna om hur DNA är uppbyggt i kriminalteknik. För precis som jag nämnde innan så byggs ju DNA-molekylen upp av både socker och fosfat, den här ryggraden vi ser här. Det som betecknas som grönt här. Och sen har vi våra kvävebaser i mitten, de här stegpinnarna, där
de olika kvävebaserna binder ihop till varandra och gör att strukturen hålls samman. Själva ordningen på hur de här kvävebaserna sitter, de här T, A, C och G, de kan sitta i olika ordning. Och varje persons DNA är ju unikt, om man inte är enäggstvillingar. Och det är för att våra kvävebaser sitter i en bestämd följd som är unikt för den här individen. Det betyder att du som sitter där, om du inte är enäggstvilling, för är du det så finns det ju då din tvilling som har samma DNA. Men är du inte enäggstvilling så är du den enda som sitter med ett visst bestämd ordning på dina kvävebaser. Och detta kan vi då utnyttja inom kriminaltekniken. För DNA finns ju i våra celler och våra celler sprids runt omkring oss till viss del, till exempel genom saliv och blod och hudavlagringar. Och genom att jämföra det DNA man hittar på en brottsplats med det som man jämför mot de misstänkta DNA, man måste ha kända misstänkta, så kan man knyta en misstänkt till platsen och i många fall även till brottet. Hur man gör det här rent tekniskt tänker inte jag förklara här och nu, utan det ska ni få göra på lektionen. Ni ska alltså på lektionen få göra en egen DNA-analys genom en metod som kallas för elektrofores. Det var lite kort om DNA och DNAs uppbyggnad. Tack för att ni tittade.